Lotta Mossberg. Idag kom hämnden för massakern i moskén i Hebron, första dagen efter den proklamerade sorgetidens slut, en självmordsattack. Scenen för bombattentatet är fortfarande kaotisk med ambulanser, poliser och tusentals uppskakade israeler. En bil full med sprängämnen körde mitt på dagen in i en linjebuss här i Afula i norra Israel. 8 människor är döda, av de 52 skadade är 10 svårt sårade. Bland de skadade finns också palestinier. Hamas, den största och mest välorganiserade av de fundamentalt muslimska organisationerna på de ockuperade områdena, har tagit på sig ansvaret. This attack is a reaction of Hamas against Hebron massacre. Den unge mannen som körde bombbilen var en 19-åring som länge varit efterlyst av den israeliska armén. Israel har väntat en hämndattack sedan Hebron-massaken, men utrikesminister Peres sa att han inte trott det skulle bli så allvarligt. En attack inne i Israel som dödar så många väcker mycket starka känslor och stor rädsla i Israel. Alla politiska partier fördömer naturligtvis det som hänt. Vänsterpartier säger att fredsprocessen måste fortsätta, medan högern kräver fredssamtalen nu stoppas. Nydemokratis planerade partistämma i helgen skjuts upp till juni månad istället. Bert Karlssons linje segrade i denna interna konflikt och i Västerås i helgen blir det politiskt möte istället för stämma. Regeringen föreslår ett klarare ansvar för kommunerna med krav på sysselsättning och vettigt boende för psykiskt störda. Kommunen får betala för de som i onödan blir kvar inom vården. Hyresgästerna i 238 privatägda lägenheter i Linköping får sina hyror kraftigt sänkta efter beslut i hyresnämnden. Det kommunala fastighetsbolaget sänkte hyrorna, men privata värdar följde inte efter. Hyresgästföreningen förhandlade för sina medlemmar som får en sänkning på ett par hundra kronor i månaden. Den största bedrägerirättegången hittills inleddes idag i Göteborgs tingsrätt. 16 personer, flera av dem anställda på banken, anklagas för svindel. Ja, i det här målet duger det inte med slimmade attachéportföljer. Här behövs rejälare grejer. Utredningsmaterialet är på 30 000 sidor och väger 150 kilo. Av den anledningen har åklagaren för första gången fått tillstånd att presentera sin utredning under processens gång med hjälp av datakörning, något som upprör försvaret. Som försvarare måste man ha del av allt material om man ska kunna fullgöra en försvararuppgift och inte få det presenterat under själva rättegången. Och det är en dilemma. Jag förstår att åklagaren har en dilemma, men det finns också en dilemma på försvararsidan. De 16 åtalade, där bland andra hela ledningen för Sparbanken Väst ingår, anklagas för att olagligt ha dränerat banken på 900 miljoner kronor. Och enligt åklagaren finns hela skalan av trick med förskingring, mutor, häleri, skalbolag och lån utan säkerheter till bulvaner. Ett talande exempel på den sanslösa utlåningen är att när panter på givna lån värda 160 miljoner löstes in fick man ihop 2,8 miljoner. De åtalade nekar till allt. Inte en spänn har de tjänat, utan skyller istället förlusterna på kreditförluster. Du kan ju inte säga visst åklagaren har rätt, det går ju inte, för då blir ju nästa fråga varsågod och plocka fram pengarna. Det går, man får ju ha den inställningen att man förnekar allt rakt igenom. Var kan man då spåra upp de 900 miljonerna? Knappast här hemma i alla fall. Enligt åklagaren ligger skatteparadiset Cayman Islands rätt bra till. Där har ansenliga summor plöjts ner. Mycket. Mycket är det. Bovarna i den här mammuthärvan är inte heller särskilt lätta att spåra. Alla inblandade på båda sidor ser ju likadana ut. Ja, lika verbala är de allihopa, kommer snart märka också. I 6 månader beräknas den här rättegången pågå. Vädret har du, Susanna. Och imorgon så kommer det någon snöby i Västra Götaland och Svealand. Och en rejäl molnblaffa är det som närmar sig de östra delarna. Snöfall eller snöblandat regn väntas på Gotland och i ostligaste Svealand och till kvällen möjligen också vid Norrlandskusten. Temperaturen den stiger och mitt på dagen så är det bara Lapplandsfjällen som har minusgrader. Ja. Idag kan vi avslöja fler hot mot Bonnier tidningar i Baltikum. Våra utsända rapporterar från tidningsredaktioner där som tvingas jobba under hot. I nyheterna 19.30 och 22. Vi ses då.